Fysik ska byggas utav glädje. Av glädje bygger vi fysik. Fysik, det får ni ända med Premiär för årets julkalender. Kanal 1, fredag. Och du sträcker på dig, knäpper julfen upp för dig som en gal. Simsalab. Vad såg ni? Det var en gång, som du ju ska heta i dessa sammanhang. Det var en gång. Det var en gång en stad, Kapernaum, där årets julkalender utspelas. Seriestart för Jul i Kapernaum. Fredag klockan 7 på morgonen och 17:15 på kvällen i kanal 1. En sagofest för hela familjen, ända fram till jul. Bullen imorgon 19:15 och julkalendern på fredag alltså.